Jag svarar nu. Nu var det många frågor samtidigt, men om vi börjar med det vad den här kvinnan hade sagt, så jag beklagar alltid när en sjuksköterska säger upp sig. Vi har ett länssjukhus, det ska vi vara rädda om, men vi ska också vara rädda om andra utgångspunkter i länet. Det här handlar ju kanske om hur det är på den avdelningen när man väljer att säga upp sig. Men det är ju personalbristen, det är vårdplatsbristen. Och det är inte säkert så. Alltihopa handlar ju tillbaka till det här med att vi måste satsa pengar på personalen. Vi måste ha mer personal så att vi kan vårda de patienter som har behov av vård oavsett åkomma. Apropå Sollefteå sjukhus då, ni har ju, ni Sollefteåbor som är här, ni har ju haft en egen debatt i just de här frågorna, men jag måste ju på något vis komma in på den stora nyheten som kom i eftermiddag, där alltså Sollefteå Moderaterna gick ut och uppmanade länsbefolkningen att inte rösta på Moderaterna i det kommande valet. Och du som företrädare då, Anna Strandros, hur tog du emot det här meddelandet, den här nyheten? Ja, det var en nyhet med viss modifikation. Det har legat upp en kommentar på Moderaterna i Sollefteås Facebook i 6 dagar. Där någon som är moderator för sidan har skrivit att man uppmanar då att rösta på ett annat parti i regionvalet alternativt på den som finns från Sollefteå på listan. Och jag tar allvarligt på det. Jag tycker att det är beklagligt att man gör så. Men det är inte min sak att utreda av ingen annan här heller. Det finns en partiorganisation för det och det är en förbundsstyrelse. Och de är medvetna om situationen. Men att det kommer just veckan innan valet måste ju påverka partiet, tycker man. Eller? Nej, men att det har funnits olika synsätt från Sollefteå. Men att det ändå kommer en uppmaning till folket, det är ju speciellt vanligt att det händer. Nej, verkligen inte. Och det är ju verkligen att beklaga. Jag tycker att det är oerhört märkligt.